Idag känns det som om unga och äldre inte har någonting gemensamt och lever i helt olika världar. Alltså gamla människor kan ha så himla mycket fördomar. Ungarna är bortskämt idag. De har det för bra. Alltså gamla människor är väldigt bittra. Jag tycker att de lägger näsan i blöt för mycket. Jag får dra. Sätt hit nytt papper. Är det så att dagens generationsklapp är på väg att växa till en oöverstiglig avgrund? Jag klarar inte det här. För att testa om unga och äldre kan komma överens ska vi i det här sociala experimentet låta 5 unga och 5 äldre flytta in under samma tak. Kommer de lyckas överbrygga generationsglappet? Eller är hoppet redan ute? Sitter du bara och har tråkigt, då blir det tråkigt. Pausen, så bjuder du stanna på. Kom. De befinner sig alltså på max på en treåringsnivå med en oerhört låg intelligens. Vi ska ordna varsin fest. Nej, fest! När Peter drack på "jag har aldrig kysst någon av samma kön" så blev jag jättechockad. Majas show var fan kunglig. Det är det där tändväska. Efter några dagar med strålande väder häller regnet ner och hela gruppen är fast inomhus. Då testas de två generationernas tålamod och förmåga att sysselsätta sig. Något som de äldre kanske är lite mer vana vid. Kan man det också väl? Nej, men artikel. Bestämd artikel. Okej, då tar vi något annat. Lena, kan inte du bara skjuta mig? Nej. Varför det? Därför att jag tror det aldrig skulle komma en dag då jag sitter och faktiskt lägger ett 500 bitars pussel och de sitter där inne och är så jäkla tjatiga. Här har du aptit. Kan du stava aptit med dig? Nej, det kan jag. Det här var den tråkigaste dagen någonsin. Jag pallar inte. Vi ska vara här för att ha kul. Gamlingarna vill ju bara läsa sina tidningar och sticka. Jesp på den. Och jag måste lösa melodikrysset. Ja, det är ett måste. Ja. Jag vore livet utan korsord. Nej, det som stör mig är att det hade varit fint väder. Då hade man kunnat lägga till jacuzzin, lägga till solstolarna, gått ner och badat vid bryggan. Vi kan ha en fest. En riktig jävla raketfyllefest. Det här är ju ungdomens problem, att de inte kan sysselsätta sig. Ungdomarna skulle behöva lära sig att sysselsätta sig på ett annat sätt. Två spelar dåligt. Men alltså gamla, jag tror inte de har så roligt liksom. De trivs mest. De bara myser. Men jag tror inte de har så kul. Är inte den bristningsgränsen? Alltså jag känner typ att jag vill jävlas med någon. Nej, alltså jag är helt seriös. Jag är på skitdåligt humör. Och jag tycker bara att vi har, det är så tråkigt, för det finns inget att göra. Okej, om de här gamlingarna typ hade varit lite, ska inte gå 4 steg? Sitter du bara och har tråkigt, då blir det tråkigt. Sagt och gjort, det är dags att ta tag i tristessen. Mamma! Spin that shit! Jag tyckte att Rosanna borde bli en DJ, så vi körde liksom DJ Rosie in the house. Det var nog det roligaste jag gjort idag. Alltså vi skulle äta lunch, så sätter, om det uppenbart var Rosanna som sätter igång musik på en nivå som var fullständigt oacceptabelt hög. Vilka jävla möten. Det är midnatt med Montoya. Tappar alldeles humöret alltså. De här två nu, Rosanna och Andreas, de befinner sig alltså på max på en treåringsnivå med en oerhört låg intelligens. Och efter pausen kommer Rosanna spela. Efter pausen så bjuder du Rosanna på. Kom igång!
Jag tycker verkligen att vi la vår nivå på underhållning lagom. Vi kan ju göra mycket värre saker än så. Var det de tyckte om att det var jobbigt där? Solsken. Längtar efter solsken. Men jag förstår att de blev sura. Jag menar, det här var vårt sätt att roas på. Jag menar, det finns inte så mycket att göra här i huset. Alltså, det är så lågt så att det slår alla världsrekord. Ja, långtråkighet har uppenbarligen helt motsatt effekt på generationerna. Tur är väl då att det har blivit tävlingsdags och gruppen kan rikta sin energi mot något annat än varandra. Tävlingsledare för dagen är den New York-baserade festfixaren Linnea Johansson som till vardags arrangerar fester åt kändiseliten. Hej allihopa! Idag ska vi titta lite närmare på hur äldre och yngre tycker om att roa sig. Och jag hörde ett litet rykte om att ni redan stött på det här i huset. Låter det bekant? Ja. Ja. Så det kanske passar bra idag då att ni ska ordna varsin fest. Yay, fest! Det har jag väntat på. Och utmaningen består i att ordna en fest för varandra. Sen var det ju mindre kul att det var åt gamlingarna och att de skrev fest åt oss. Det var inte riktigt lika kul då, men det blir säkert roligt ändå. Hallå, hur ska det här gå? Så lyssna noga här nu, ska ni få lite att tänka på. Ni ska planera en fest som ni hade tyckt om att gå på. Alltså utifrån vad ni tycker är roligt att göra på en fest. Men på samma gång ska ni se till att den andra generationen tycker att det är skoj och har roligt och känner sig välkomna. Det blir inte lätt att ordna en fest för de yngre. Ett litet slag så tänkte jag på fiskdamm och varmkorv. Gamla dricker kaffe och tar en konjak och en kaka. Det är party för dem. Så vinnaren av den här tävlingen blir det lag som skapar den absolut bästa helhetsupplevelsen för den andra generationen eller för sina gäster. Jag kommer vara där och bedöma allting. Så blir det roligt att se vad ni hittar på. Kuvert med era förutsättningar ligger här. Jag ser verkligen fram emot att se vad ni skapar. Så lycka till nu. Ses vi imorgon. Vem vill läsa? Ja, direkt du. Okej, kör vi. Ert uppdrag den här gången är att ordna varsin fest. Festen måste innehålla någon form av musik, underhållning och dans som alla ska delta i. Det ska också serveras någon form av dryck. Tillställningen ska pågå i max 2 timmar. Jag ser bara snittar. Nej, jag tycker också det. Alltså snittar, jätte, goda, lyxiga. Alltså jag tycker vi ska ha en dresscode. Ja, det är skit kul. Men vad känner alla för om vi har typ pink party? Va? Alltså rosa. Jag har ingen till rosa. Pink! Har ni någonting att låna ut eller? Vi kissar bara. Har ni någonting? Vi kan låna ut. Alltså jag tycker, jag gillar svart. Jag tycker vi kan ha svart. Alltså musik, inte musikaltema, är ganska roligt då. Ja, det är bra. För då kan vi, då får de ju klä upp sig i någon form av musikal variant. Först ska vi skriva då att vi har ett tema. Ja, men jag förutsätter att vi fem klär ut oss i olika musikaler. Jag tror det här kommer bli kul. Medan de äldre redan har kommit fram till ett tema har som vanligt de unga svårt att komma överens om vad deras fest ska innehålla. Så jag tycker vi ska lära, ja, men jag tycker vi ska lära alla Macarena. Så att alla ska stå där. Ja, det blir skitkul. Jag tycker vi borde ha en sån här chokladfontän. Eller rökmaskin. Rök. Rök. Nej, ja, men det är onödigt. Men jag säger bubbelmaskin. Det är fett. Men det är ett barnkalas. Alltså, våran planering är ju kaosig. Det går inte riktigt att hålla styr på alla viljor som bara spretar åt alla håll. Alltså jag är ju väldigt spontan när jag festar. Jag tycker det är löjligt med att hålla på och planera och sådär. Jag vet att de gamla kommer ju säkert sitta och organisera hela natten, men det kommer inte vi göra. Alltså, ska vi sitta ner med placering och duka tjusigt som... Vi måste ju hålla oss till vad vi ändå själv lite grann brukar göra. För mig är det viktigt att en fest är trivsam.
Och sen tycker jag att det ska vara vackert porslin, alltså fina vita krispiga dukar och vita linneservetter och silver får man gärna ta fram. Eller så kör vi bara jag har aldrig. Kan vi göra? Sanning och konka. Fast det är ganska kul. Ja, men det är ganska kul. Det brukar man faktiskt köra på. Det kan vi fan göra. Det kan vi också göra. Men... Eller så kör vi typ snurra flaskan. Och så. Jag är livrädd för att det andra laget ska hitta på någon form av, vad säger man, bugg, pardans. Jag tycker inte om att dansa. Nu. Tycker jag inte om. Inte min grej. Vi ska dansa vår dans. Och hur duktiga är ni på att dansa, pojkar? Ja. Ett, två, tre stopp eller vadå? Ja, vi får väl göra på oss. Och du då, Lars? Ja, jag är Fred Astaire. Ja, bra. Som tur vi har. Jag önskar att ungdomarna lärde sig att dansa pardans. Det är underbart. Det önskar jag att de får uppleva. Här ligger ju gamla skivor. Jag tänker att vi ska köra sådana gamla godingar. Och det kollar du. Fred Astaire kollar musiken. Ni kan koppla av. När jag var 15-16 år, det var dans varje kväll. Ungdomar förstår inte hur härligt det kan vara, för de har aldrig fått uppleva det. De står ju där och skakar bara. Eller jag vet inte ens om de vet om de har någon partner när de är ute på dansgolvet. Okej, vi är överens då. Ja. Ja, festkulturen har onekligen förändrats genom åren. Och det återstår att se om de två generationerna kan underhålla varandra. De äldre har i alla fall kommit långt i sina planer. Det blir finmiddag med musikaltema, ett uppträdande från Maja och pardans som avslutning. Nu kommer jag med glada budskap. Vi tänkte ordna lite fest och jag har nöjet att bjuda in dig. Varsågod, Josefin. Tack. Välkomna på lunch 7/8/2014 klockan 13:00. Klädsel, musikal. Vad är musikal? Jaha, ja. Varsågod. Ja, men tackar. Oj. Vad fan innebär musikal? Okej, kolla här. Lejonkungen och Djungelboken, allt är en musikal. Ja. Så min tanke är, om jag till exempel är typ Shere Khan eller vad heter de, Simba och allt vad det är. Skämtar du? Är du allvarlig med det? Ja. Men jag tänker så här, Djungelboken. Du ser ut som en uteliggare. Nej, men det blir bättre sen med ansiktsmålningar. Jag ska ha så här morrhår, vad sa du? En liten sån här nos. En liten nos. Ja. Vad har de för ögon? Jag har liksom inga kläder som är liksom riktigt musikal. Men kan inte du vara man? Du kan vara typ så här Captain Krok eller... Jag tänkte att jag sätter upp en sån här liten tofs och har någonting blommigt, så kommer jag bara fråga dem så här, men vad tror ni att jag är? Och då kommer jag säkert vara lik någonting som de har sett förut. Så då säger jag bara att det är det. Jag chansar. Here I stand! Jag gick all in på att ta en musikal, men jag tog inte riktigt musikal, men jag tog en film. Och det är Frozen, och det är en film med sånger, så det är typ en musikal. De sista detaljerna börjar komma på plats, och snart är det dags för de äldre att visa de yngre hur man egentligen festar. What good is sitting alone in your room? Come hear the music play. Life is... Hej! Tja! Där kommer Oliver. Vad fina ni är. Det är din tur nu. Okej. Ja, Lars, varsågod. Kära vänner, vi är jätteglada att ni är här. Verkligen. Ni är ju framtiden. Skål för framtiden. Skål, skål! Vi har ett tema. Musikal. Jag är värd ikväll, jag är Professor Higgins ur My Fair Lady. Den äldre man är, som ni ser, Leopold, kyparen Leopold i värdshuset Vita Hästen. Och direkt från Kärsjöfor, Sasha, nämligen Christer. Och här, tror jag dig, från Chicago. Direkt. Directly from Chicago. Matron, Mama Martin. Wow! Och denna ljuva varelse. Det är kvällens värdinna. Hon är Sally Bowles i Cabaret. Skål! Början på en fest är alltid viktig. Det är det enda tricket, att den som vinner starten vinner oftast, va?
Jag tror att våran värme från början till slut spred sig och de kände sig verkligen välkomna. Jag känner att vi måste ju låtsas att vi har kul på deras fest och får de låtsas att de har kul på våran fest. Fast de kommer ju för sig ha kul på riktigt på våran fest. Det är väl där skillnaden är. Ska jag dra ut stolen åt min kära bostad? Tack. Som att du är här. Ni har gjort det väldigt stiligt. Jag känner mig inte riktigt helt hemma här. Om jag ska vara helt hemma. Okej. Skål! Skål! Kom igen. Jag har aldrig någonsin varit på så här fin middag. Jag kände mig som Oliver Twist på riktigt. Jag satt där och bara, okej. Okay. Jag tänkte fråga, hur kommer det sig att ni just valde temat musikal? Anledningen till musikal är ju att det är ett roligt ämne. Det är ett ämne som många känner till. Och jag tror inte att ni hade tänkt er att vi skulle välja just det ämnet. Får jag fråga en sak? Absolut. Ni valde ju lite tema musikal, men har ni själva någon favoritmusikal? Jag älskar ju Chicago. Vilken är din favoritmusikal? My Fair Lady med Jarl Kulle. Peter, din favoritmusikal? Ja, har du någon favoritmusikal? Det är Saturday Night Fever. CBGs. Skål allesammans. Peter. Ja, det var väldigt traditionellt. Lite så som jag hade förväntat mig. Men jag kände mig betydligt mer välkommen och involverad. Och alltså, det var ju kul. Det var roligt på riktigt. Vet ni det? Att från början var det ju faktiskt så, eller på större middagar, vet du, blir det så fortfarande, kanske i akademiska kretsar, att man skålar parvis. Och det är det så att de äldre bjuder då en skål tillsammans med Andreas, som här är någon riktigt unga. Lite så översiktare grej. Nej, det är inte någon översiktare grej. Det är en gammeldags artig grej. Nu berättar jag om förr i tiden framför allt. Jag tror att ungdomarna uppskattade att få reda på hur sånt här gick till förr i världen. Det intressanta är när man sitter så som vi gjorde och äter tillsammans, så såg man ju i deras ögon att de var intresserade och de var nyfikna och de ville så gärna. Så det var jätteroligt. Trycket var det alltså på den tiden. Den här middagen då var man orolig att någon skulle sno matsilvret. Så att när man skålade så tittade man varandra i ögonen så att inte någon var borta och snodde silvret. Man hade koll. Vilka otrevliga gäster det var på det. Nej, de ville ha motsvarande. Jag har rätt. Men det är nog bara en sån kul grej. Alltså. Det är det som du frågar sig. Kan man skåla med värdinnan? Svaret är nej. Vet ni varför man inte får göra det? Hon är full. Det blir dyngrak. Om alla ska skåla med henne, tack för kaffet. Ja, så. Och då är det ungefär 8 glas eller något sånt där. Ja, då gör det. Om vi ska titta på det här sällskapet, hur vi såg ut ifrån början, så är vi ju mer än exemplariska. Och det tycker jag vi ska skåla för. Eller hur, Maja? Ja, absolut. Skål. Ingen snobordskillrätt. Ingen snobordskillrätt. Det är Sara, jag bajar. Jag har en annan historia på det. Vi ska ta den här början. Festen går alldeles utmärkt och jag tror vi har överraskat ungdomarna. De trodde inte vi skulle vara så roliga. And now, ladies and gentlemen, the keeper of the keys, the countess of the click, and the mistress of the murderer's row, matron Mama Hawk. Ask head of the chickens in my pack. They tell you I'm the biggest mother hat. I love them all, and all of them love me. Because the system works, the system called reciprocity. Yeah! Got a little motto, always sees me through. When you're good to mama, mama's good to you. There's a lot of favors I'm prepared to do. You do one for mama, she do one for you. Alltså Majas show var fan kunglig, alltså. Det var helt fantastiskt. Jag är jätteimponerad av henne, att hon vågade göra det och att hon
man såg ju på henne att hon älskar den där låten och hon bara vill vara en musikalartist egentligen. Det är skitbra. If you want my gravy, pepper my ragu, spice it up for mama, she got hot for you. Alltså det var nog det roligaste jag sett på år och dag. För det första, hon bjöd på sig själv. Hon kom där med sin glitterklänning och de där stora fjädrarna. Det var sexigt. Det var saftigt. Andreas, when you're good to mama. Oh. Mama's good to you. Nej, men Maja är så jäkla härlig. Det går ju inte att förneka. Hon är helt underbar. Jag tror att jag överraskade både de äldre och de yngre med att jag är så pass överraskande showig. För det tror jag inte de hade tänkt att jag skulle vara. Ja, som värdinnans kavaljer så vill jag härmed tacka för en jättetrevlig middag, och jag och mina yngre vänner här tycker att kvällen har börjat jättebra, och skål för er, för ni är jättefina. Skål! Lysande gubbe. Jag tror att de här fina ungdomarna, att de uppskattar den här festen, alla uppskattar en fest. Det märktes på hela stämningen, på leendet, på ögonen, hur de rörde sig, de tyckte det var trevligt. Kära vänner, man säger så att alla vackra sagor är korta. Den här sagan var väldigt vacker och lite för kort tycker jag. Men nu är den över. Tack så väldigt mycket för att ni kommit. Nu kan ni bara ladda för dansen. Tack så väldigt mycket. Tack. Vad händer om bordsdamen vägrar att dansa då? Tycker för hon är väldigt i water of God på flera middagar. Okej. Jag tänker inte dansa. Det spelar ingen roll om det är pardans eller inte. Jag tänker inte dansa. Jirina tycker inte om att dansa. Det gjorde hon klar för mig redan från början när vi satt oss. Det är helt lugnt. Koppla av och gör den där grejen. Lugnt. Ja, men ta det lugnt alltså. Jag dansar inte. Ja, men jag hjälper dig. Det är lugnt. Det vet jag inte om det kommer hända. Nej. Du kommer än. Det är lugnt. Okej? Det rimmar med hennes integritet, hennes personlighet. Jag får ju se. Så här långt är de äldres tillställning en succé. Men nu är det dags för den fruktade pardansen. Och frågan är om Jirina kan överkomma sin rädsla för dansgolvet. Ja, gott folk, nu börjar dansen. Och den inleds med musik ska byggas ut av glädje med Lill Lindfors. Vem är det? Det vet jag. Och då gäller det att veta hur man ska dansa naturligtvis. Och då, det här är alltså en foxtrott. Ganska enkelt. Två steg ditåt. Ett steg ditåt. Och så kan man gå runt och man kan ta två så här. Alltså jag förstår inte varför man ska kunna dansa en sån där pardans. Det är inte så att jag någonsin kommer använda mig av de där dansstegen. Alltså det är inte så att jag går ut på typ Stureplan och bara dansar en foxtrott med någon i baren. Det är jättekonstigt. Men vad som är viktigt, det är ju just det här, hur nära kan han och jag vara varandra? Kan inte ni få visa lite mer? Var tänker du ta på mig? Här. Där tänker du ta på mig? Det är så synd idag att ungdomar inte får lära sig styrdans eller pardans. Man lär sig hålla i varann, man lär sig var gränserna går för vad jag får göra. Ja, det är helt underbart. Jag kan titta honom i ögonen. Jag hatar när folk ska ta på min rygg eller på mina armar eller händer överhuvudtaget. Så jag bara, nej, det kommer inte hända. Och det sa jag, har jag sagt från första början. Ja, med sin danspartner, det är ju... Det är ju i och för sig förödande. Om man dansar pardans och hälften av paret försvinner, då är det ingen pardans, då är det solodans. Musik ska byggas ut av glädje bygger man musik. Musik, det får ni ändå med dig. Det var kul att kolla på de andra när de dansar, för att man ser så förbaskat löjlig ut när man dansar. Det var musik.
Och sen var det då rörelser till musiken, va? Dans, det vill jag påstå, det var det alltså inte, va? Ja, alltså jag hade jätteroligt på deras fest. För jag kände bara så här, okej, shit, hur ska vi liksom toppa det här, faktiskt? Alla gamlingar kväll har krossat väldigt många fördomar. Jag trodde inte att alla skulle ge så mycket glädje och energi. Det har varit så roligt. Det var underbart att se. Jag kan inte ens igång min vildaste fantasi tänka sig att det vi gjorde kan överträffas. Ärligt talat så var det faktiskt väldigt kul. Men det kommer jag inte säga till. Jaha, du ska ta solen. Nu mina vänner, jag är lite slut. Blir runtsnurrad här i en foxtrott som jag inte riktigt visste vad jag höll på med. Men jag tror att det är dags för eran fest. Ja, vad roligt. Vad roligt. Vi har en timme på oss. Sen är det fest igen. Okej. Det är bra. Ja. Tack för dansen. Tack ska du ha. Tack så mycket. Tack så mycket, Rosena. Deras chanser att vinna tror jag är väldigt höga. Jag tror att det blir väldigt jämnt här. Jag tycker synd om Linnea som ska avgöra denna, vad säger man, festtävlingen. Det kommer bli svårt för Linnea, för kvällen har börjat väldigt bra och den kommer sluta ännu bättre. Trots sina tidigare svårigheter att komma fram till vad festen ska innehålla har de unga lyckats komma överens om ett i alla fall ungefärligt festupplägg. Men efter de äldres succéparty har du mycket att leva upp till om det ska bli någon vinst. Jag tycker att festen verkar rätt trött. Grejen är så här, jag känner att det kommer gå dåligt för oss, för faktiskt, de levererade ju. Ja. Och jag tror att de fick igång oss mer än vad vi kommer lyckas att få igång dem. Vi har ju varit jävligt dåliga på att planera, tycker jag. Och det går väl inte riktigt enligt planerna. Men hur ska det gå? Nu ska vi kolla deras fest. Det börjar vara från början. Det kommer inte bli likadan i alla fall. Nej, absolut inte. Här... Jag tror att det tyvärr är mycket alkohol inblandat. Att man måste dricka för att ha roligt. Ja, men man måste alltid ta ett glas medan man förbereder. Det är standard. Jag förstår inte det, varför ungdomarna måste dricka så mycket. Om det är någon modegrej eller att supa sig full. Och sen dansar som en vilde. Jag förstår inte det där. Jag tycker man ska ha det på ett måttligt sätt. Gamlingarna vet inte riktigt hur man har kul. Jag menar, Maja tyckte det var jätteroligt att städa toaletter. Så att de kanske har ett och annat att lära sig från oss. Det är bara minuter kvar tills festen ska börja. Och fortfarande går meningarna isär om hur kvällen faktiskt ska se ut. Men spikat är än så länge drinklekar, ölpingis och dansstopp. Vi har ju kommit på jävligt mycket grejer att göra, men lite var vi ju tvungna att hålla bort, för det kommer ju ta för lång tid då. Men alltså, jag vet inte om vi kommer hinna med allt, men jag tror det. Vi får väl ha något tajt schema liksom. Men kan vi börja med jag har aldrig, för det är så... Vad skriker ni för? Alltså, vad är det fel på er? Skål för oss! Skål! Jag ser väldigt mycket fram emot att visa de gamla hur man festar på riktigt. För jag ser nog inte att de kan festa på riktigt, tror jag. Efter mycket om och men är allting klart och gästerna kan anlända. Välkommen Ulla. Okej allihopa. Har vi alla samlade? Hej alla snygga gäster. Visst är det kul med en dag full av fester? Nu är det vår tur att leverera. Är det tomt i glasen, skrik bara mera, så kommer vi med flera. Vi börjar med att mingla runt och bara prata en massa strunt. Sedan är det dags för lek och stoj. Vi törs utlova skratt och skoj. Egentligen, vem bryr sig om fina ögonbryn eller att vi på saker har helt olika syn? Allt handlar inte om vårt utseende, säger jag. Vi vill bara att alla ska gå härifrån med ett leende. Skål, nu blir det bål. För vi ska festa loss. Tack för oss! Ja! Skål! Det vi kan säga är i alla fall att det är fyra stycken delmoment. Okej. Okay. Så först har vi ett moment vid
sofforna där. Okay. Sen går vi vidare till bordet. Och sen okay. är det klädbad. Och se till om ni inte orkar, för alltså... Får man gå hem då? Nej, men vi måste ha ett bra tempo. Jag är inte helt säker på att alla visste vad alla skulle göra. Det var lite rörigt och därför blev det också lite stressigt. Lars, ta med mojito. Lars, mojito, du behöver det. Det började med deras fest som var väldigt så här stelt och typ fint. Och sen så var vår fest helt kaos. Så jag tror de tyckte det var kul med de här kontrasterna. Okej, allihopa. Lyssning, nu ska vi köra en lek som ungdomar brukar köra. Nej, men faktiskt så tror jag att det är väldigt få ungdomar som inte har kört den här någon gång på typ fester eller annat. Och den heter Jag har aldrig. Men det ni gör egentligen, ni läser upp lappen. Ja. Jag har aldrig gjort, och så är det någonting man har gjort. Ja. Och det som är, om man aldrig har gjort det, då dricker man inte. Men om man... Jag har aldrig plockat plommor, har du aldrig plockat plommor, då ska du dricka. Nej, då ska man inte dricka, har man gjort det. Nu blir det krångligt här. Då kan någon börja med första lappen. På första lappen så står det, jag har aldrig pallat äpplen. Ja, då ska ni dricka. Ni som har pallat äpplen, dricka. Peter, för fan, drick nu. Jag har inte pallat äpplen då. Alltså, vad går det ut på? När man är dyngrak eller vad är frågan om? Våra drinklekar går väl mest ut på att man ska bli full fort. Det är väl det. Och det tror inte jag att de är vana vid. Det här är en orsak att dricka igen. Ja, ja, ja. Det här gör vi på förfesten innan vi går ut. Nej, jag förstår inte. Jag har aldrig skolkat från skolan. Det var en väldigt kul lek faktiskt. De hade ju frågat om jag hade skolkat från skolan. Det är väl klart att jag har gjort. Det gjorde vi på vår tid också. Okej. Okej. Jag har aldrig blivit vän med någon genom internet. Jag vet inte vad internet gör. Ska jag dricka då eller? Vet inte vad... Du ska då dricka dubbelt. Lars. Var ligger det? Det är vänster. Det ska jag. Har du aldrig pokat någon på internet? Pokat? Pokat. Det är liksom att man petar på någon. Har du aldrig pokat någon? Alltså på internet, på datorn. Har du pokat någon och skickat en buff till någon? En puss? Har du träffat honom? Buff, har du pokat och buffat honom? Alltså jag vet inte vad ni snackar om. Alltså, jag kan cykla, jag kan gå, jag kan... Han är allt. Varför? Har jag varit otydlig på något sätt? Jag blev lite förvånad att Lars drickade tiden, men det började med att han tömde bålen. Så då han bara var törstig. Jag har aldrig gjort bort mig på fyllan. Ulla, du drack inte. Nej, jag får fundera om jag har gjort bort mig. Ja, men det är klart att du har det. Skäms inte nu. Lite förvånad blev jag väl att de var med på. Jag har aldrig, det trodde jag inte. Jag trodde någon skulle banga ur liksom. Fast Christer tror man inte kunde göra så här. Jag kan inte se Christer har gjort någon det liten... Kan. Jag kan se mig Christer. Alltså jag kan verkligen se Christer typ 20 år helt galen. Ja, alltså, helt galen. Vad är det du har gjort då? Jo, jag skämde bort mig, gjorde bort mig fullständigt i Köpenhamn en gång. Och jag blev riktigt på dagen så jag spydde och modell och så började jag sjunga Wonderful Copenhagen i allting. Festen som ungdomarna hade arrangerat, det tyckte jag var kul. Det var kanske inte lika tokigt som jag trodde att det skulle kunna vara. Jag har aldrig kysst någon utav samma kön. Om man aldrig gjort det, dricker man. Har man gjort det, dricker man. Hur ska man ha kysst? Har man gjort det, så dricker man. Peter dricker. Nu skulle jag vilja veta. Thailand, jag måste... Är det en kyss? Det är klart, han har varit i Thailand. När Peter drack på frågan om jag har aldrig kysst någon av samma kön, så blev jag jättechockad, för det var så här, okej. Okay. Det är bra, Peter. Jag tror ändå att det här är ett gäng med... De har levt sitt liv, så att säga. De har inte hållit tillbaka. Gamlingarna är med på allt vi gör nu, så jag tycker det är skitkul. Hörrni, jättekul. Det här var faktiskt roligt, eller? Tyckte ni inte det var kul? Ja, det var bra. Men jag har en jätterolig grej som jag vill att ni ska vara med på. Så att om ni alla reser på sig och rör er hit då. Ungdomarnas fest, den var bra. Alltså, de hade ansträngt att hitta på lite aktiviteter. Man sprang. Ja, det var bra. Det var en kul fest. Det var ju så annorlunda. Man skiljer ju på kvalitet och kvantitet. Och ungdomarnas var ju lite mer kvantitet och lite mer lek. Och det var ju himla roligt det också. Jag trodde inte de skulle vilja vara med på typ beer pong eller...
sitta där och spela Jag har aldrig och dansa dansstopp liksom. Ska du vara med i den? Jag vågar inte stå i bilden. Titta, vilken tur jag hade. Gamlingarna var fett bra på att dansa till klubbmusik. Jag är sjukt imponerad över Lars. Han har ju hittat en helt ny alltså, dansstil. Alltså. Han kommer bli en legend när det kommer till dansgolv. Tyvärr. Jag är dansare, jag är partyprins. Jag åker ut typ först. Nej, fuck. Final står Maj-Britt och Lars. Jag menar, var kom de ifrån? Jag menar, när bjöd de på sig själva tydligen nu? Lars har ju bara varit grinig och gaggig och nu så är han liksom John Travolta. Jag tror att de är ytterligt förvånade att det var just jag som var kvar sist på golvet. Vem hade kunnat tro det? Inte jag i alla fall. Men det kändes skönt. Yes! Min tanke var att det här kommer aldrig gå. Det kommer vara vi ungdomar som bara rockar loss och de kommer gå därifrån. Nu är det bara avslutningsdansen. Ja, finaldansen. Så nu tar man ut sin lilla sista. Nu dansar man med vinnaren! Men alla bjöd ju till. Det var... Jag är chockad över alla. Alla gav så mycket energi. But first, let me take a selfie. De ungas fest var väldigt bra, överraskande bra. Jag trodde absolut inte att jag kunde festa och ha roligt med gamlingar, men det gick tydligen. Let me take a selfie. Jag känner ju verkligen att vi har haft så jävla kul faktiskt hela dagen. De gjorde det hur bra som helst och det var skitnice allting. Och... jag bryr mig faktiskt inte om de vinner. Bra, bra! Ja, två väl genomförda fester kan inte annat än göra Linneas beslut svårt. Men det är som vanligt bara ett lag som kan vinna. Let me take a selfie. Välkomna tillbaka! Har ni haft en bra dag? Ja. Ni ser lite gladare ut än vad ni gjorde igår när jag kom hit. Irina, du kanske kan berätta, vad tyckte du var roligast idag? Alltså jag tyckte själv att vår dansavslutning var väldigt rolig. För jag brukar inte dansa själv. Men jag kunde inte låta bli när jag såg våra fantastiska gamlingar stå och äga dansgolvet som de gjorde. Det var helt fantastiskt. Du var tvungen att bjuda till lite. Jag blev... Som vann. Då trodde du inte. Christer, vad var din favoritdel? Tycker att det var glasklart att här finns det två direkta skillnader mellan fester. Och jag tycker att det verkar väldigt stelbent det vi gör. När det gäller eran fest så kan jag säga att jag var superimponerad av planeringen. Det var jättebra gjort. Som någon som planerar fester hela tiden så uppskattar jag det verkligen. På den negativa sidan, ert ris, så kan jag säga att det kanske inte lämnade tillräckligt mycket utrymme för gästerna att mingla. Det var det enda ris som jag såg på er del. När det gäller er, mina vänner, så tyckte jag också att ni gjorde en jättefantastisk fest. Och vet du vad det bästa var med er fest? Det var att folk hade skitskoj. Alltså ni hade jätteroligt och det syntes. När det gäller ris så kan jag säga att ni kanske inte
inte alltid tog hand om era gäster, speciellt i början. Så tänk på det nästa gång och ta hand om era gäster lite bättre. Ja, så nu kommer vi till den jobbiga biten. Vem har vunnit denna tävling? Och jag väljer en vinnare med motivering av att helheten var fantastisk. Och det är ni, Ellen. Jag är ledsen. Det känns som att jag visste typ att gamla skulle vinna. För att de hade mer planerat och så här. Och då kan jag tänka att det är väldigt ett stort plus. Vi körde lite hip som happ och hit och dit och kors och tvärs. Så jag blev inte jätteförvånad, faktiskt. Men jag ska veta vad ni har vunnit, för det vill jag veta. Ja. Ni har vunnit en lyxig skaldjursbuffé imorgon. Priset är skaldjursmiddag. Alltså då är det alltså min värld samma. Nu får ni äta makaroner som ni lagar själva. Alltså, det här var inte kul. Alltså det här var det värsta i hela mitt liv jag varit med om. Alltså det här var det värsta jag varit med om. Skaldjur för mig betyder allt. Det är typ som... Alltså det är mitt knark. Och tack så jättemycket till er allihopa att jag fick vara med här idag. Lycka till i resten av tävlingen. Hej. Det var ett bra pris. Jag blev jätteglad när jag förstod att vi hade vunnit och det tycker jag var rätt. Kiwi! Varför förlorade jag? Jag gav så mycket av mig själv. Det är det som stör mig. Jag har aldrig gett så mycket av mig själv. Jag menar, snälla. Men alltså, grejen är min absoluta favorit. Så jag går hellre naken på Sergels torg än att liksom göra den här förlusten. Det är hemskt. När jag vann så fick vi vårt rum städat och bäddat. Vem bryr sig? Jag bryr mig inte det minsta. Du har i alla fall vunnit. Jag förlorar allt. Nej, men alltså, det här är inte så kul. Det är typ en förbannelse. Alltså, jag vet inte. Jag har typ inga ord för någonting just nu. Alltså, det här är det värsta som hänt mig. Jag har fått massa straff. Det enda jag får göra är att städa toaletten. Hungerstrejk! Ja. När de äter skaldjur imorgon så kommer jag hungerstrejka. Eller jag kommer hummerstrejka. Jag tänker inte äta förrän jag får hummer. Efter gårdagens gemensamma festande har avståndet mellan gamla och unga börjat luckras upp. Och det märks att generationerna har tagit ett kliv närmare varandra. Maj-Britt! Ja, vad är det? Vill du göra mig sällskap? Nej, jag ska föra dagbok. Vet du vad jag har gjort? Eftersom du vann igår så rätta mitt egna pris till mig själv. Ja, men det var väl bra. Vi har en väldigt bra stämning i gruppen. Och vi hamnar mer och mer i små diskussioner med varandra över gränserna. Vi söker oss lite mer till varandra. Kan inte du byta om och hoppa i? Jo, jag vill gärna. Gör det, ta på dig någon liten... Det är 10 människor som bor alltså 24 timmar om dygnet i massa veckor. Och det är 10 totalt olika personer. Då blir det kollisioner, det är ofrånkomligt. Men det har lugnat ner sig. Här, återkom! Nej, yes. Vad gulligt. Andreas! Men gud, vad trevligt du. Jag och Ulla tog ett litet dopp i jacuzzin. Värsta solhappen. Det var på tiden, jag menar, det är ingen annan som har varit där än. Det här är bra, din fin stil. Det var jättemysigt, det är så kul att sitta och höra på Ulla och hennes historier. Men vad heter den där dansen Christer lärde oss på slutet? Vilken dans? När vi skulle stå och man fick hålla handen, inte för... Ja, så du menar folkstart? Ja. Men alltså, var det så när man gick ut på internet att man liksom blev uppbjuden på dansgolvet? Ja. Sen här kunde de ju då ha damernas, alltså, så att flickorna fick bjuda upp, men det kom väldigt sent. Mm. Det var ju de stackars pojkarna som skulle gå och bjuda upp och så skulle de... Ja, de var rädda för att de skulle få ett nej, tänk så hårt. Så gå runt och försöka bjuda upp och säga nej tack. Så det var liksom dissen? Ja, precis. Ulla påminner lite grann om min farmor. På vilket sätt vet jag inte hur jag ska förklara, men det finns sidor hos Ulla som jag tycker att farmor också hade när hon levde. Så fick pojkarna köpa dansbiljetter. Så det kostade för killarna att dansa, men för tjejerna var det gratis? Ja, på så sätt.
Sällskapet med Andreas är ju alltid jättetrevligt. Vi har ju mycket då gemensamt. Lite ditt och datt, så där lite mysigt småsnack kan man säga. Han är ju också som en liten söt hundvalp. Väldigt angelägen och väldigt gullig och överhuvudtaget så söt. Det är tur jag har dig. Men smörj in dig så du inte bränner dig. Ja, jag tycker jättemycket om Andreas. Jag har ju börjat sticka till Seike, sån där pulsvärmare. Jag har ju från första dagarna varit väldigt förtjust i Seike. Det står Seike här. Jag ser det. Med. Det var jättesnyggt. Sen tycker jag väldigt mycket om Gerina. Därför att hon är en härlig liten individ som har mycket djup i sig. Vadå? Alltså, ni var ju grymma på att festa ju. Festade ni mycket när ni var små? Små? Ja. Jag festade inte på det sättet som ni gör. För att när jag var ung så var det inte så mycket. Det var inte öl och sprit, det var kaffe och tekomplet. Alltså, fanns det inte alls några nattklubbar? Ja, det låg överallt, alltså. Nattklubb, alltså. Jag tycker att Lars är en riktigt cool kis. Det har jag tyckt från första början, tror jag, till och med. Han är bara skön. Vad är det som har hänt med skorna? De är bara trasiga. Ja, det förstår jag väl. Men vad är det som har hänt? Alltså, har du sprungit, hoppat högt eller gått? Jag vet inte. Alltså, det har gått kolla för den andra hel. Har du sett? Gerina är alltså en fantastiskt fin person, alltså. De, alla hade den höga och klara integritet som hon har, då skulle världen se mycket bättre ut. Det är en riktig höjda tjej. Jag tycker om Lars. Bra, gubbe. I och med gårdagens seger i festtävlingen ska de äldre få avnjuta en skaldjursbuffé i solen. Wow! Oh. Fantastiskt! Wow! Så bra! Och, om du inte gillar hummer, jag tar den, okej? Okay? Det är säkert. Det här var en riktig dag. Vi fick en stor skaldjurslåda med hummer, med krabba, med havskräftor. Och allting var färsk. Underbart, det luktar gott. Åh, underbart! Ja, det var bra. Mycket bra. Det här var väl gott, va? Det var fint. Vi är ganska bra. Det var verkligen en djupbar vinst. Jag tror att de är lite avundsjuka och det är mycket avundsjuka på vårt pris. På en skala 1-10 på bitterhet så är jag 15 just nu. Skola första främst nu. På grund av vi har varit så duktiga. Just det. Alltså jag kommer inte klara den här dagen om jag inte får skaldjur, så att jag måste ju lösa det på något sätt. Så att antingen får det bli att smöra lite eller gå och haffa deras rester, nämen skaldjursben och sånt där. Bara typ en liten klo. Josefin, du kommer för sent. Hon var inte där, allting är där. Men kan vi inte få, kan inte jag få den klo? Det är vår vinst, tack. Vad gott. Josefin är ju en skaldjursfantast, har jag förstått. Och det känns naturligtvis pyrt för henne att ha förlorat 2 gånger sträck. Och speciellt när priset var skaldjur. Jag slår som 2 piggar över deras middag. Hon är värd lite rester, tycker jag. Ja. Hummerben. Ja, äter ni, om ni inte äter havskräftsklor. Krabbklor. Men jag kommer ut sen. Jag kommer. Lilla hjärta. Ja. Jag tycker att det är jätteorättvist att vi förlorade. Deras ris var att de inte hade någon mingel. Vårt ris var att vi inte hade bra mingel den första minuten. Men jag menar, vi hade mingel. Om det hade varit en annan domare så kanske det var jag som satt där och åt skaldjur. Så det är lite bittert. Vill du smaka? Ja, det är ju plockar isär någons kropp. Jag är vegan, så jag tycker det är fruktansvärt att folk ska bli irriterade och sura över att de inte får äta döda djur på ett fat. Jag förstår inte grejen. Jag blir typ provocerad av dem. Smakar det bra med döda djur? Ja. Jättegott. Festandet har tydligen gett mer smak. Så trots sin oerfarenhet när det gäller grillning bestämmer sig Josefin och Andreas för att anordna en spontan grillfest.
Andreas! Jag vet inte hur man gör! Gustav, den här middagen kommer åt helvete. Så det är ju svårt att starta en skogsbrand. Alltså. Konsten att få igång en grill är ju inte som det är på tv. Ska jag hälla det här? Kolla, det verkar ju som att den ska börja glöda i den här. Jag känner mig som han, apan i Djungelboken som vill lära sig göra eld. Kung Louie, det är typ jag idag. Men det är inte bara grillen som är en ny erfarenhet. Josefin tänker göra egen bearnaisesås för första gången och ringer sin bror för att få lite tips. Ja, men det är något husets vita, smaksättande med vitvins smak. Och så har jag rödvinsvinäger, kan du blanda det? Ah, ja, pinsamma. Okej, men jag kör rödvinsvinäger. Jossan har ingen aning om hur man gör en bearnaise. Och hon vet inte hur svårt det är heller. Irina! Vill du hjälpa mig lite? Så du vet, ta en tunn stråle med den här. Ja, ja. Och hon visste inte vad dragon var. Det är inget bra. Dåligt tecken. Nu undrar jag ska... Den ska bli kall. Nej, men för att inte ben ska skära sig så måste det bli i rumstemperatur och då måste det kylas ner lite. Så kan man ta kastrullen sådär. Och så kommer luft. Och sen lite effektivare heller olika glas. För att, alltså, kylsten. Medan Josefin är upptagen med att få ordning på såsen passar Andreas på att sätta sig med Maja som han helt och hållet ändrat åsikt om efter gårdagen. Du sa att du var rädd för mig från början. Mm. Jag var livrädd för dig den första dagen. Jag tänkte, oh my god, vem kommer in här nu och river runt? Men du är inte farlig. Jag är inte farlig. Jag sitter här bredvid nu. De fördomar jag hade att gamla tanter inte kunde bjuda på sig själv stämmer ju inte. Maj-Britt har bjudit på sig själv så det verkligen räcker och nästan blir över. Nej, men jag vet inte. Min mamma har alltid sagt det mycket på skoj då, att Andreas, gamla gubbar är glada med gamla kärringar. De skrattar det för. Mm. Så det liksom sitter ju kvar. Vi kan vara lite rivigare. Kanske är så. Men man har ju lärt sig mer av den här vistelsen om man trodde att man skulle göra. Eller i alla fall jag. Vad bra. Det tycker jag. Bra. Sen tycker jag det är så fint, utan att börja gråta. Men många av den äldre generationen i min familj har ju gått bort. Mm. Och det är ju, jag menar, min farmor dog för nästan 2 år sedan. Och jag kan fortfarande idag bli ledsen att hon inte ringer. Så att sitta med er, det är liksom när alla har någon form av pusselbit som påminner mig om släktingar som jag har känt. Mm. Så för mig har det varit jättetrevligt att det blir lite... Ni ger mig någonting som inte finns kvar längre. Andreas och jag har inte setat och pratat bara vi två speciellt mycket med varann. Men däremot det samtal vi hade var väldigt, väldigt fint. Och jag var lite grann förvånad över att han öppnade sig så. Idag så umgås jag inte så mycket med äldre. Just för att många av dem jag känt inte lever. Men när den äldre generationen i min släkt levde så umgicks jag en hel del med dem faktiskt. Så det tycker jag är jättekul. Det tycker jag är helt underbart. Mm. Och du ger mig också en hel del. Jag tycker du är en underbar person. Andreas är en skön liten kille. Han är väldigt barnslig ibland. Men rätt som det så kommer den vuxna killen fram. Och då är han är mjuk och skön. Och väldigt trevlig att göra med. Maj-Britt är skön. Hon är rolig. Hon är rapp i käften. Det finns en bitch i Maj-Britt som jag börjat tycka om. Vad tycker du om du ska skvallra? Känns det som att jag är på rätt spår? Absolut. Absolut. Men du bränner inte för mycket här på de här sakerna, va? Deras kunskaper om att grilla är väldigt begränsade. Å andra sidan, det är inte så jävla lätt att grilla till 10 personer på en ny grill. Började väldigt bra. Men sen så kommer Josefin ut och ska hjälpa Andreas, och då blir det bara flabs. Här kommer vi och grillar på nu. Vi grillar världens bäst. Lagningsgrill. Och Maja, hon blir mätt och glad. Och kolla, den är kanske bra. Det är ganska så tydligt att Josefin och
Andreas inte brukar laga mat. Vänta, häll tändar. Är det där tändvätska? Ja, men det slutade brinna. Men hur fan är det knyta tändvätska under köttet? Josefin och Andreas börjar ofta ganska bra. Och de har goda intentioner. Hjälp oss! Men eftersom de är ganska så barnsliga så rinner det ofta ut i sanden till Puff och Puff. Vad är det här för kött? Lamm. Jag förstår, det går inte att äta det här. Aha. Den är ju dötorr. Köttet blir skit, så jag fotograferar det i hopp om att det ändå kommer se vackert ut på bild. Sen tar jag massa kort på mig själv också, för jag kände att nu kan vi lika väl ge upp det här. Från oss till er alla. Ja, men det är jättefint dukat. Det var inte vi. Hej allihopa. Ja, fina ni är idag. Ja. Ska vi se. Vi tänkte så här. Eller så här. Om ingen vill få salmonella så går det liksom inte att äta. Förlåt på riktigt ifall ni är hungriga och lite trötta. Men nu finns det ingen mat. Så vi har tänkt ut att vi får ringa efter någon pizza eller någonting sånt. Så väldigt välmätt. Det uppskattas initiativet. Så förlåt Lars faktiskt. Men du har ju verkligen jobbat för att det skulle gå bra. Ja. Inga sura miner på det där inte. Det är inte speciellt lätt att grilla. Man måste veta vad man gör. Och det var modigt av Andreas att ta på sig den uppgiften. Och det ska han ha en eloge för. Inte ens en spolerad grillfest verkar kunna förstöra stämningen i huset. Och alla är rörande överens om att det senaste dygnet fört alla närmare varandra. Nej, men det känns som att det här med Rosa var något vi hade gemensamt i alla fall. Att vi tycker om var kul. Så vi ändå fört oss närmare tycker jag. Det trodde inte du var. Nej, men det trodde du inte. Nej, faktiskt inte. Det känns som att alla uppskattade olikheterna väldigt mycket. Och det är ju ganska intressant, för det brukar inte liksom vara så. Jag tycker att vi generationerna emellan har kommit varandra lite närmare efter de här festerna. För då, nu fick vi liksom se folk från andra perspektiv typ. Så det var väldigt bra. Så. Jag var rädd att jag skulle lämna våran fest. Så vända bra grann på. Jag tyckte det var bra. Det var, jag tyckte det. Och fördomar hade jag inte. Tyckte det var väldigt behagligt alltså. Jag tycker att ni förtjänade att vinna. Det var faktiskt en jättetrevlig fest. Relationerna mellan oss är väldigt bra nu tycker jag. Vi kan vara tillsammans mycket enklare och naturligare nu. Nej men alltså det var... Överhuvudtaget var festen väldigt trevlig och bra va? Och du var en riktig uppåtjack för mig där, Rosanna. Du var kanon igår. Härlig. Tack, du med. Faktiskt. Du dansade som om du hade käkat svamp. Ja. Jag såg inte de andra liksom. Vi kan ha kul tillsammans. Och det trodde jag faktiskt inte att jag kunde alltså, festa med gamlingar. Det hade jag inte trott innan. Det var väl en ganska god lösning. Det var mycket bättre än grillköttet. Jag är alltid så tacksam. Det känns som att Ulla ser igenom mina kläder och mitt hår och allt det där. Och hon har tagit sig in till den riktiga Andreas. När de yngre ska få styla om en från det äldre laget. Och det äldre laget ska få styla om en från det yngre laget. Ut med Roger! Maj-Britt tycker att jag tar för mycket plats. Och hon vill äga det här huset och köket till den här plats. Och det är så hon ser det. Jag råkar säga att hon är dum i huvudet. Och det tycker jag nog att hon var just då också. Nu så är det bara en stor cirkus igen. 21.30 imorgon berättar hitlåtens historia om Cardigans dunder genom brott Love Fool. Strax kommenterar Leif GW Persson skottlossningen på Hisingen i Göteborg och mycket annat i veckans brott.